Ja, hej, här har vi Laurent Chabani med oss idag. Lenti, du har skrivit på ett nytt kontrakt. Berätta lite. Nej, idag har jag kritat på en förlängning som sträcks över 2022, så det känns skitbra. Vad är det som gör att du har valt att förlänga? Nej, men jag trivs i laget, trivs här i Uppsala. Allting har känts bra fotbollsmässigt och ja, det var enkelt. Och vad tänker du kring att det är din första säsong i Sirius? Nej, men jag kom in jättesnabbt i laget. Grabbarna är sköna, vi har en skön trupp, en bra fotbollstrupp. Så det var enkelt, det bara flöt på allting. Så hittills har det känts riktigt bra denna säsongen. Och vad kan vi förvänta oss här framöver? Nej, men show och en hel del poäng. Och sista, vem är din bästa polare i laget? Nej, men det är du, Naum. Såklart.